Vi bryter av Vätternrundan-träningen lite med tre stycken svenska YouTube-tips som har med cykling att göra. Och det här är inte någon ordning, utan det är bara helt enkelt 1, 2, 3. Så jag ringer ingen ranking i de här tipsen, utan det är bara tre helt vanliga tips helt enkelt. Första tipset, Henrik Öjer. Henrik Öjer är mountainbikecyklist tror jag. Han har börjat videologga. I ett svagt tillfälle tänker jag att han blev inspirerad av den här kanalen. Det är nog att få ha någon vansinnig form av hybris. Men han videologgar i alla fall och gör det med bravur. Cykla långt, cykla länge. Gillar vi. Så Henrik Öjer, spana in det. Det andra tipset, det är ett företag egentligen. Men företaget är ju, det är one of the good guys. Och det säger jag inte bara för att de en gång i tiden har sponsrat mig med våtdräkt. Utan de är genuint intresserade av allt som har med triathlon, cykling, simning, swimrun att göra. Och det är Trispot och Trispot Sweden tror jag deras kanal heter. Johan Dalhöjd och Kalle, vad han nu heter i efternamn, har jag ingen aning om. De gör fantastiskt underhållande filmer och kommer ganska ofta ut med nya filmer. Vilket jag tycker är ett stort plus också. De har en viss kontinuitet i sin uppdateringar. Trispot Sweden, spana in det. Jag ska tillägga att de på inget sätt, det här sponsorgrejen var för alldeles jättelänge sedan. Så att jag har ingen relation till dem så sett nu. Förutom att jag tycker att, som sagt, de är bra och underhållande killar som gör bra YouTube-kanal. Och nummer tre, Elna Dahlstrand. Elna träffade jag ju på cykelmässan och jag vet inte varför jag inte slängde upp kameran. Jag hade kameran och taxen. Varför slängde jag inte bara upp kameran ur en intervju med henne där och då? Funderar fortfarande på det. Men Elna har liksom av och till videolagat lite. Jag tänker att det här är en uppmaning för att hon ska bli mer kontinuerlig i det där, för hon gör det jättebra. Skulle vilja verkligen se mer utav henne på YouTube. Hon har en jättebra cykelpodd också med Helena Enqvist som jag varmt rekommenderar. Allt jag kan om cykling har jag hämtat därifrån. De är roliga, underhållande men ändå lättsamma och lite rappa på ett bra sätt. Så det är mina tre tips. Henrik Öjer, Trispot Sweden, Elna Dahlstrand. Men som den bilförsäljare jag är så tänker jag slänga in ett fjärde tips också. Daniel Cycling, han pratar förvisso på engelska men nu på senare tid har det varit lite skarvande på svenska också. Väl värd att kolla in. Han har sin fullformatskamera med sig och cyklar. Bara det är imponerande egentligen. Så Daniel Cycling, jag lägger givetvis länkar. Det har väl poppat upp här lite länkar här och var. Jag kommer aldrig ihåg vilket hörn det är. Lite länkar till det här också, men jag lägger länkar till alla kanaler här nedanför. Har du några egna svenska favoritkanaler när det kommer till cykling och till YouTube? Tipsa mig jättegärna en kommentar. Det kommer komma en engelsk variant för det här också. Jag tänker att jag ska spara den till när jag är i New York alldeles strax här. Det passar bra eftersom jag då är i ett engelsktalande land, tänker jag i min enfald. Men har du några andra tips på cykel YouTube-kanaler, tipsa mig jättegärna. Tryck gärna på tummen upp, som alltid. Och tryck gärna på den där subscribe-knappen, eller prenumerera-knappen som heter på svenska. Och vi körde ju svenska YouTube, så vi får ju köra svenska här också. Tryck på prenumerera-knappen för allt i världen.